det är jättemånga barn som spelar och det är jätteroligt för man vet ju inte var de hade hamnat annars, så det är kul att de hamnar i kyrkan just. Jätteroligt. Jättekul, det finns inget roligare. Nej, nej det finns, jo. Finns inget roligare. Nej, det är rätt alls. Jo. Dansen ett sätt att uttrycka sig. Istället för ord och sång så kan man uttrycka sig genom sin kropp och med sina rörelser. Viktigt att vi får ha den här linjen och att vi har Ekumeniakyrkan bakom oss som stöttar och där vi har ett naturligt ska man säga, forum att musicera i. Hallå! Ja! Gemenskap, kärlek, alla är här tillsammans och man kan komma hit oavsett vilket humör man är på eller hur man känner sig på dagen. Vi stöttar varandra. Som en familj liksom. En stor familj. Det är ju en väldigt fin gemenskap. Seniorgruppen, reprisen som den heter, träffas varje vecka. Musiken i församlingen betyder väldigt mycket faktiskt. Jag har spelat här sedan jag var 3-4 år och spelar fortfarande och tycker att det är väldigt trevligt.